Vi har cirka 70, mellan 70 och 80 veterantraktorer. Och ja, så har vi då den här Steigern 1100. Vi har inte haft den så länge nu, för vi inte så länge så vi köpte den. Så vi har nästan bara precis fått hit den här. Den har stött lite ner på gården. Men det var roligt vi hittade den, och det är en rolig traktor, för det finns inte så många av den, och den är rätt fint skick. Den har klarat sig bra från bödlar och sånt i plåten. Steyr 1100 är en av de större modellerna från den österrikiska traktortillverkaren. 1100 kom 1971 och den tillverkades fram till 1977. Och här är påsatt extra hydraulik på den där bak. För ägarna som har haft den innan har gjort det, men vi ska plocka bort det när det är som inte är original. Ja, den kommer att stanna kvar här, och vi har inte bestämt oss nu. Äntligen så ska vi låta den vara kvar i originalskick, eller så ska vi måla den. Men det får vi se i framtiden. Motorn är god för 100 hästar. Det är en WD-610-40, det vill säga en 6 liters dieselsexa. Växellådan har 12 växlar fram och 6 back. Matchvikten är 4,3 ton och hjulbasen 2,59 meter. Steyr är inte vanlig i Sverige överhuvudtaget, och 1100 är riktigt sällsynt.